Linda Lindorff bekräftar Henrik Kullanders nya lycka, kärlek. Linda Lindorff har träffat bonden Henrik Kullander igen. Nu berättar hon om deras känslosamma möte efter att han fått sitt hjärta krossat i TV. Glädjen finns där, skriver Linda Lindorff på Instagram. Förra årets Bonde söker fru blev en spännande säsong med både kärlekslycka och uppbrott. En av bönderna som medverkande var Henrik Kullander som inte fann någon kärlek. Men nu, ett år senare, har programledaren Linda Lindorff besökt Henrik Kullander för ett personligt möte. Henrik fick hjärtat krossat i Bonde söker fru, en blixt från klar himmel. Henriks säsong blev tuff. Flera brevskrivare valde att lämna mitt i dejtandet och det blev ingen kärlek med Hanna Josefsson som var sist kvar. Hon sa till honom att hon inte ville ses något mer i mitten på juli. Henriks resa slutade i tårar och tröst från Linda Lindorff. Då märkte jag att det var något som inte riktigt stämde och hon släppte bomben att hon inte vill ses. Hon kände att gnistan inte fanns från hennes del, berättade han i programmet följt av. Det kom verkligen som en blixt från klar himmel och det har kanske med att göra med att man inte är fullt så duktig på att läsa signaler alla gånger och sånt. Men det tog mig på sängen liksom. Det var en tuff dag och det har varit tufft sedan dess. Linda Lindorff avslöjar Henrik Kullanders lycka, glädjen finns där. Ett år efter inspelningen har Linda nu besökt Henrik igen och kan meddela att han är betydligt gladare och att hoppet om kärlek är tillbaka. I Bonde söker fru vad hände sen? Som sänds vid jul kommer vi få ta del av Henriks berättelse och resan tillbaka. Och så har vi ju den här älsklingen. Fina Henrik. Sist vi såg grät vi båda två. En dag med jobbiga minnen, tuffa sanningar och insikter. Visst fanns det hopp, men vi var båda ledsna, det kommer vi inte ifrån. Nu är Henriks vackra leende tillbaka och glädjen finns där. Glädjen och tro på kärlek, skriver Linda Lindorff. Hon fortsätter. Vi hade en väldigt fin dag tillsammans. Ni kommer såklart att få höra honom berätta om det tuffa året och hur han gjort för att hitta tillbaka till glädjen och tron på kärleken igen. Kommer i vad hände sedan runt julår? Fint är det.